Hejsan och välkommen till ett nytt klipp där jag tänkte prova en håruppsättning som jag såg på Instagram. Så jag tänkte att ni ska få se på den nu innan jag själv ska prova den på mitt eget hår. Så nu ska jag kolla. Något jag tänkte visa er innan jag börjar håret är att jag har börjat ha mittbena. Och det är för att just nu tappar jag så mycket hår efter att jag har varit med barn och att jag ammar. Så se om det syns. Men alltså jag har det är typ ingenting här längre. Det är samma sak på den här sidan. Så sätter jag upp håret så här så är det liksom inget kvar här längre. Och det enda som behövs till den här frisyren är ju hårspray och hårnålar. Men jag tror jag bara köper hårnålar för att det känns onödigt att jag sprayar i en massa hårspray när jag inte ska iväg någonstans. Så då kör vi. Så nu kommer ju inte jag hårspraya det här, men hade jag gjort det så hade jag ju rättat till lite hår som sticker ut och sånt. Men jag tycker det är onödigt att jag ska spraya på nu när jag ändå inte kommer ha... Jag kommer ju ändå ha den så länge det håller, men till exempel skulle jag på fest och sånt så skulle jag lägga på ett lager hårspray på det här. Men så här blev det och jag hoppas ni trycker tummen upp om det här var rolig frisyr och olja. För det som var en liten utmaning är ändå att jag har så pass långt hår och det kanske det inte riktigt var på den här tjejen från början som de gjorde frisyren på. Tack så jättemycket för att ni tittade och hoppas vi ses snart igen. Hejdå!